Är du med? Ja. Campaign trail. Vi har varit efter tv-debatt. Nu ska vi fråga ut lite politiker om vad de tror om Sverige för alla. Egentligen säger vi så här, arbete ska genomsyra alla politiker. Det är alltså, när vi hanterar kommunalverksamheter så ska man hela tiden ha det här, man ska skaffa nya jobb som en tråd. För vi tror att det är det som gör, alltså det är många bäckar små gör en stor åt. Hur ser du på Sverigedemokraternas framfart? Dels i södra Sverige, de kommer aldrig att komma fram. Även här uppe i Norrland? Nej, för fan. Ja, vi kör så. Ursäkta, Thomas, ska vi få? Ja, om vi följer med så här. In i det efter också. Okej, vi följer med Thomas. Lena. Spelar du in? Ja. Hejsan. Hej, tar ju ni? Hej. Men hur kommer du göra för alla? Är Sverige för alla? För de som tjänar mer och de som tjänar mer? Det är några saker som är väldigt viktiga. Det ena är ju jobben. Det är den viktigaste frågan för att öka jämlikheten i Sverige. Det är att inte minst unga kommer in på arbetsmarknaden. Och då krävs det den politik jag har redovisat för 100 000 fler jobb och utbildningsplatser. Det andra är ju faktiskt välfärden. När man nu, som regeringen har gjort, skär ner med 25 000 personer i välfärdens kärna, då gör man människor arbetslösa, men dessutom sämre skola, som hårdast drabbar de som kommer från studievana miljöer. Och det tredje är att jag tycker försäkringen är viktig. Att utförsäkra sjuka människor och att kunna få ut 500 000 människor ur kassan, det är att skapa kassan. Jag vill bygga upp de försäkringarna. En sista fråga, hur ser du? Ja, det återstår att se om det är en framfart när vi kommer till valdagen. Jag hoppas och tror att de ändå inte kommer att komma in i riksdagen. Vi får jobba tillsammans. Ja. Tack. Tack.